väg från Saltolokta mot Sitojaure. Ror över Sitojaure. Oskar väntar komma in. Gröna vandrare möts på fjället. Idag har vi gjort vår längsta etapp hittills, en helmara. Gröna bandare fixar gröna bandare. Nu har vi gått från Saltolokta till Jäckvik på 5 dagar, 17 mil ungefär. Och vi ska bo i stallet i natt.